Hej och välkommen till Kommunförbundet Västernorrlands halvårsrapport. Till den här presentationen har vi valt ut 12 olika framsteg från det här första halvåret utifrån våra prioriterade verksamhetsområden som du ser här på bilden. I början av året var frågan om bildandet av en ny region väldigt aktuell, ända tills processen fick ett ganska abrupt slut. För att undvika ett vakuumläge bjöd vi in till ett öppet samtal om framtiden. Det visade att samtliga kommuner var positiva till att fortsätta dialogen om att flytta över regionalt utvecklingsansvar från länsstyrelsen till landstinget. Vi är glada över att vi bidragit till att frågan drivs vidare. Tillsammans med kommunerna och landstinget har vi under året arbetat fram ett beslutsunderlag inför att kommunerna ska överta ansvaret för hemsjukvården även i eget boende. Ett underlag till avtal finns nu klart och ska processas hos huvudmännen under hösten. Och vi planerar för beslut i fullmäktige under november-december för att avtalet ska kunna träda i kraft från årsskiftet. Målet är att skapa en hemsjukvård av hög kvalitet och en kostnadseffektiv organisation. Vi är också i full gång med att utveckla gymnasieskolans utbud för att öka elevernas valmöjligheter. Under våren har länets ledande skolpolitiker dessutom tillsatt en extern utredning kring de praktiska förutsättningarna för gymnasiesamverkan. Frågor om bland annat programpeng, information och antagning behöver lösas för att vi ska kunna bygga en stark gymnasieskola för framtiden. Att vi kommit så här långt i gymnasieprocessen gör att vi nu också kan öka fokus på grundskolans utvecklingsmöjligheter och det känns väldigt bra. Vi har startat upp ett nätverk för erfarenhetsutbyte kring kommunernas skyldighet att följa upp de unga som hoppar av gymnasiet. Idag är ju gymnasiestudier som är fullföljda nästintill ett krav för att få ett arbete. Att få fler ungdomar att avsluta sin utbildning med fullständiga betyg får ju därför anses som en av de viktigaste åtgärderna vi kan göra för att minska arbetslösheten bland unga. Tillsammans kan vi arbeta här för att göra skillnad. Under våren har vi också förberett en kunskapsdag som vi arrangerar den 28 september. Här lyfter vi upp lärdomar från olika projekt till stöd för unga som står långt ifrån arbetsmarknaden. Då kommer FoU Västernorrland också att presentera sin pågående kartläggning över metoder för att stötta unga till arbete. Vi deltar i ett forskningsprojekt med mål att skapa strukturer och metoder för att säkra att barn och ungdomar blir hörda och får inflytande på den sociala barnavården. Under våren har vårt arbete resulterat i en metod för att säkerställa just det här. Vi driver projektet i samarbete med Allmänna Barnhuset och Härnösands, Kramfors, Sundsvalls och Örnsköldsviks kommuner. Arbetet fortsätter nu med att intresserade kommuner testar metoden under hösten. Vi vill naturligtvis också lyfta fram den forskning vi bedriver kring barn i samhällsvård. Den banar ny väg och ligger i framkant på kunskapsutvecklingen både nationellt och internationellt. Under våren har vår forskare Victoria Skog intervjuat barn om deras upplevelser av samhällsvården. Hon berättar att det har varit en stor utmaning att få tag i barnen eftersom vuxna oftast med goda intentioner vill skydda dem från besvärande frågor. Trots det så har vi lyckats få tag på 12 barn som på ett fantastiskt sätt berättat sin historia om vägen in i samhällsvård, om tiden som placerad och vägen ut ur vården. Det visar sig att de här barnen som skyddas från frågor hade en stark vilja att berätta. Deras perspektiv omkullkastar en stor del av den tidigare forskningen som finns på området. När barnens handlingar förklaras av dem själva blir det tydligt att deras rationella handlingar för att skydda sig från brister i det system som ska ta hand om dem riskerar att ses som problembeteenden av vuxna som inte tar del av deras historia. Utmaningen framåt blir att analysera och presentera forskningsresultatet så att det gör skillnad för de barn som befinner sig i samhällets vård. Kommunerna har under 3 år sökt sammanlagt 9 miljoner kronor för att utveckla e-tjänster ur vårt projekt Affärsnytta med IT. Under våren har kommunernas intresse ökat markant i och med att det varit sista möjligheten att söka pengar innan projektet avslutas.
Sen snart 10 år tillbaka har vi valt att engagera oss i olika europeiska projekt, framförallt inom området e-förvaltning. Genom att koppla ihop lokal utveckling med ett europeiskt projekt kan kunskap som finns hos andra regioner göra den egna processen mycket snabbare. Dessutom får kommunen hjälp med att finansiera något man ändå har planerat att genomföra. Under våren har vi dragit igång arbetet inom vårt senaste europeiska projekt, iCoop, som handlar om att minska den digitala klyftan. Genom projektet kan kommunerna få hjälp att utveckla sin service på landsbygden med hjälp av IT-stöd. Här pågår ju redan arbete i flera kommuner som vi nu kan stötta. Under året har vi arbetat med att utveckla ett regionalt ramprojekt för ett hållbart samhälle, där kommunerna ska kunna växla upp sina kunskaper och sin finansiering för pågående utvecklingsarbete. Trots en hög ambition kring hållbarhet på både lokal och regional nivå har vi haft svårt att få tillräckligt med intresse hos kommunerna för projektet. Men vi förväntar oss dock att ha tillräckligt antal kommuner med på båten nu i början av hösten för att kunna fullfölja planen om ett övergripande strategiskt hållbarhetsprojekt. Vi har inlett ett viktigt strategiskt samarbete med landstingets hälso- och sjukvård. Chefer och ledare från de båda huvudmännen har satt sig ner för att tillsammans arbeta fram en gemensam strategi med mål och aktiviteter för att förbättra livet för de mest sjuka äldre i vårt län. På det mer praktiska planet har vi fortsatt vårt framgångsrika arbete med kvalitetsregister. Vi har bland annat utbildat 9 team i länets alla kommuner kring ett kvalitetssystem för arbetet med demenssjuka. Engagemanget i kommunen har varit stort och medarbetarna som deltagit har faktiskt varit lyriska över att äntligen få direkt kunskap kring hur de på bästa sätt kan bemöta de mest krävande brukarna och demenssjuka äldre som bor i särskilt boende. Mid Sweden European Office är vårt främsta verktyg för att bevaka och påverka det som händer på EU-nivå. Under året har vi tillsammans med övriga ägare beslutat om en ny organisation som bland annat innebär att hemmaorganisationen nu har avvecklats. Istället finns en tjänst i Bryssel som ger anställda inom ägarorganisationerna möjlighet att under 10 månader arbeta med regionala utvecklingsfrågor på vårt kontor i Bryssel. Vi tror att den här lösningen ger både en ökad regional kompetens på kontoret och samtidigt ökade influenser till regionen. Annika Eriksson från Landstinget i Västernorrland har rekryterats för den första 10-månadersperioden. Visit Västernorrland har fortsatt sitt arbete med analyser, omvärldsbevakning och samverkan både inom och utom länet. Bland annat har kontakten mot Visit Sweden stärkts. Det har lett till att vi och 5 andra destinationer fått en plats i ett pilotprojekt som ska utmynna i en modell kring regionens potential som exportdestination. Energikontoret har fått en flygande start med vår nyrekryterade verksamhetsledare Håkan Grundel. Han arbetar i nära samverkan med kommunens energirådgivare och flera regionala energiprojekt. Bland annat har kontoret blivit involverat i projektet Baltic Energy som vi dragit igång i början av året. Det är ett projekt där vi under 3 år tillsammans med landstinget och finska partner ska arbeta med att sprida kunskap, påverka attityder och utveckla nya metoder inom klimatområdet. Det är fler och fler kommuner och verksamheter som efterfrågar stöd för uppföljning som personalen själva kan genomföra. Och vi är glada över att vi har kunnat möta behovet och ge fler kommuner stöd i sitt arbete. Vi introducerar dem i en modell och ger dem ett webbaserat verktyg att beskriva och följa upp sin verksamhet i siffror med. Det ger dem både större kunskap om hur verksamheten ser ut och bättre underlag för planering och beslut. Avslutningsvis kan vi konstatera att vi är på god väg att uppnå de utsatta mål och åtaganden som vi har gjort i årets verksamhetsplan. Vi hoppas att våra framsteg har gett dig mer smak och inspiration inför höstens arbete. Vi vill också passa på att hälsa dig varmt välkommen till våra kunskapsdagar, seminarier, utbildningar och olika mötesplatser. Information hittar du på hemsidan där du kan ta del av våra rapporter, läsa och anmäla dig till vårt nyhetsbrev och mycket mer.
Tusen tack för din uppmärksamhet. Hoppas vi ses snart.